Idag var det dags att dela ut den första av sammanlagt 17 nya hjärtstartare i regionen, vilka skänkts av Sparbanken Västra Mälardalen. Och det var biblioteket i Kolsva som fick ta emot den av Sparbankens vd Mikael Boman och räddningstjänstens Stefan Hedlund. Det känns jättebra. Det är ju så, vi har ju märkt under flera år att efterfrågan på hjärtstartare i regionen har ökat. Och tidigare så har vi gett då på önskemål direkt från föreningar och verksamheter. Men nu när vi fyller 170 år så beslutade vi oss för att vi skulle dela ut 17 hjärtstartare. Och då har vi ju tillsammans med räddningstjänsten här lokalt då, tittat ut vilka placeringsplatser som lämpar sig bäst. Och nu är det dags att placera ut den första hjärtstartaren idag. Hjärtstartarna kommer att fördelas så att Arboga får 6 stycken, Kungsör 5, Köping 4 och Kolsva 2. Och platserna har förstås valts ut med omsorg. Det är där räddningstjänsten har bedömt att det är en stor genomströmning av personer. Där det är olika typer av mötesplatser där det finns många personer. Sen så är det ju så att de här hjärtstartarna registreras ju också. Så att om det blir så att det inte är något hjärtstillestånd i närheten så kan vi springa och hämta de här hjärtstartarna också. Så att det kommer att kommuniceras ut var de finns placerade. Varje dag drabbas ungefär 27 personer av hjärtstopp i Sverige. Men bara en överlever. Det motsvarar cirka 10 000 personer per år, varav endast 500 klarar sig. Med lättillgängliga hjärtstartare ökar chanserna för överlevnad markant. Och de är enkla att använda och kräver inga egentliga förkunskaper. Hjärtstartarna är i stort sett självinstruerande. Vi hoppas ju att det ska rädda liv och att fler hjärtan kan slå längre i Västra Mälardalen helt enkelt. Och att vi bidrar på det här sättet till ökad trygghet i regionen. Från det gula mellanlägg. Idag presenterades en ny rapport från Arbetsförmedlingen som visar hur framtiden ser ut inom 200 olika yrken. Rapporten visar att jobben nu växer till på bred front i tjänstesektorn hos både offentliga och privata arbetsgivare. Men de offentliga arbetsgivarna får allt svårare att hitta personal och bristen på lärare och personal inom hälso- och sjukvården är nu så stor att den riskerar att hindra arbetsgivarnas möjligheter att rekrytera. Rapporten visar också att sysselsättningen fortsätter att falla inom den industriella tillverkningen. Flest jobb att välja på kommer lärare, ingenjörer, IT-specialister och personer med utbildning inom hotell och restaurang att ha. Fullgjord gymnasieutbildning är det enskilt viktigaste rådet och en förutsättning för goda jobbmöjligheter, konstaterar Arbetsförmedlingen.